Det här är paradrätten med Siri Barje. Du har ett artistnamn tycker jag. Va? Tycker du? Det är så här ett riktigt namn. Ja, det är ju mitt riktiga. Ja, jag vet. Ja. Men det är ändå så här... Artist... Ja, det var meningen att du skulle bli den här matlagningsstjärnan på sociala medier. Så som jag ser dig. Ja, men kanske... Jag bytte ju namn också precis när det här drog igång. Det var väl perfekt. Ja. För innan hette du ju... Siri Luft. Oj! Ja. Tyst. Också snyggt. Ja. Luft, ja. Inte loft. Nej, luft med två O. Och nej! Ja, det kanske kan återkomma sen. Ja, alltså det var precis. Ich bin Siri Luft. Allt du lagar online, och det är ju såklart meningen att det ska se gott ut, men jag blir så inspirerad av allting. Typ att du brer ut någon så här yoghurt på ett fat och sen toppar du bara det med en massa roliga grejer. Mm. Sen bara dippar du det med någon brödbit. Jag bara, så där vill jag också leva mitt liv. Men du kan det. Kan jag? Ja, okay. Det är det som det är lätt. Du var på en parmesanresa förra året. Ja. På en inspirerande parmesanresa i Italien. Ja. Och då träffade du den där killen. Den underbara mannen. Vad heter nu igen? Jag är fortfarande kär i Kalle. Carl-Michael Möller. Sluta. Alltså, han snärjer ju de här tjejerna. Nej, men du gör det. Och du, alltså, när du och jag satt oss liksom typ första, bara så här, du bara kom, vi sätter oss här, så gick vi liksom bort lite och så satt du och vi satt på golvet, så bara började vi prata. Det var underbart. Ja, men kan ni förstå att få gå runt i Moderna i centrala Italien, man låtsas prata italienska och så får man umgås med Siri Barje och bara hon beställer in konstiga maträtter och vill prova allt det där som man aldrig vågar ta på en meny. Du vet, och så var det så gott. Bruschetta. Ja. Nej, men det var underbart. Det var en fantastisk resa. Man får ta in Kalle i samtal så mycket eller så lite man vill. Och det vet han om. Ja, absolut. Du släppte en bok också. Ja, men det är inte därför du är här. Det här är inte någon nyhetsmorgon. Den bara, så kommer man promota min nya skiva. Nej, det får du inte. Nej. Men vi tycker om dig, så du får gärna berätta om din kolbok. Ja. Nej, för men... din paradet idag är ju kolpudding. Alltså kolpudding. Vi sa ju det också, pudding är ett väldigt härligt ord. Och kolpudding, trots mitt kräsna barn jag, så har jag alltid gillat allt med sås och potatis och lingon ändå. Ja, men det är ju, och kol är så ofarligt, det är inte läskigt, ska ni veta, sittare. Nej, det är absolut inte läskigt. Nej, för det smakar ju inte så mycket. Nej, men lite pruttigt och kul bara, sådär. Eller? Ja, det är det ju verkligen. Det är ju lite det. Ja, men det är ju, folk får ju mag, tycker ju att det är lite jobbigt. Men jag tänker att om man tycker att man får lite konstig mag av kol. Jag har läst på om det här och man ska äta mer kol då. Ja, ska man? Ja, för att det handlar ju om att vänja magen vid olika liksom bakterier, alltså allt där, tarmflora. Att allergier och sånt är en inställningsfråga. Där är vi ändå, du och jag. Där är vi överens. Okej, du tycker det. Jag skojar lite, men det är kul att provocera. Ja, men jag allergiker beter sig som att de har en sjukdom och jag bara... Mm. Ändra din inställning. Du kan välja att må bra idag. Ja. Som Blondinbella sa en gång. Exakt. Och vi har vegofärs, för du är vegetarian. Alltså, sen du var nyfödd. Alltså, jag är ju inte vegetarian. Nej, du är inte vegetarian. Nej. Nej. Jag älskar att man... Du har en vegoaura i din så här, offentliga profil. Exakt, jag luras. Nej, jag luras inte. Nej, men jag har... Då slipper man hatarna. Exakt, det är så skönt. Gud, vad skönt. Mm. Fast det kanske nu är de... Nej. Nej, men jag har aldrig varit vegetarian. Men jag försöker tänka att jag ska äta mer vegetariskt. Men jag gillar mat för mycket för att liksom helt stänga alla dörrar. Verkligen. Alltså, jag är hemskt ledsen att jag stör er. Vi är trots allt i din lägenhet, Kalle. Tack för att vi får vara här och spela in en säsong till. Alltså, det här kan snabbt liksom glida förbi. Så jag vill liksom i en fas säga hur mycket jag älskar att man inte behöver vara någonting, Siri Barje, för att ändra ett beteende. Nej. Och det gör mig så fruktansvärt glad. Alltså vikten av att inte behöva, och att det kanske inte är helt nyttigt för varken miljön eller något annat att konsumera kött hela tiden, behöver det inte innebära att du aldrig äter kött. Nej. Och jag måste säga att när det kommer från en så trovärdig matperson så blir jag väldigt glad. Ja. Lyssna på vad Siri Barje säger. Det är egentligen bara det jag ville säga, för det är fantastiskt. Alltså tack. Det är nästan alltid säsong för kol. Och då, vitkålen är kolens moder, som jag tycker om att kalla den. Mm. För att den är liksom så fantastisk och så god. Så vi ska hacka upp vitkål, vi ska hacka upp lök och ska vi steka det lite gyllene. Är det här liksom, nu är det som att nu går jag in i köket.se. I köket.se när jag har den här. Jag kommer bryta om jag känner så här. Skitsamma, vi ska prata om annat. Ja, men det, alltså, men du är också matprofil. Jag är så trött på ordet profil.
Kan vi begrava du den kan säga vad, ja. Kan vi säga konnässör eller något? Vill du hjälpa till eller vill har du också linser? Ja, sen jag ska få linser så har jag börjat se andra men linser. Men jag ser att du har linser. Jag ser att du har. Hur dåligt jag ser du? Jag ser dåligt på håll så här, på bio och sånt. Ja. När jag kör bio. Men hur dåligt ser du då? Nej, men inte så dåligt. Nej. Så här, mini-astigmatiker typ. Ja. Hur dåligt ser du då? Nej, men jag är ju i princip nästan blind. Ja. Oh. Vilken underbar förlovningsring. Är det äktenmålsring? Äktenmålsring. Ja, det är min... Vad heter det? Vigselring? Exakt. Kalle, utan att vända om kameran här. Vad heter ring på franska, Kalle? Bag. Ser du? Bag, va? Bag. Oj, det passade inte typ. Lagar du mycket mat? Alltså, ganska. Mm. Men jag har inte så här en bred repertoar. Fast jag har ju den nu tack vare paradeten. Ja, men det blir vänta. Så här, idag ska jag laga vargen och tors taikos. Så att du inte... Och du ska säkra den här. Jo, men för jag... Det här är den nya grejen i paradrätten. Ja, men du... Det har aldrig nämnt förrän typ för ett år sedan. Folk bara, varför säkrar den? Jo, men för att det där, alltså när man... Ja, alltså det spelar ingen roll hur duktig man är med en kniv. Utan är den inte stabil så kan du ju... Ja, och de här slappa knivarna med är ju farligt. Men vad är din paradrätt då? Jag vet inte riktigt. Typ så här, jag är inspirerad av en tomatsås Kalle gjorde en gång. Så jag försöker liksom göra min prägel av en... Väldigt enkel pasta pomodoro. Oh, det är nice. Så här mycket goda tomater. Ah. Och man lägger en väldigt bra bas under ganska lång tid. Oh. Och den blir så här krämig fast den innehåller liksom inga mejerier. Fast det kan det göra. En liten skvätt mjölk för att balansera upp syran. Sofia, kom. Har du talat om... Jag spelar in här, Kalle. Du kan inte... Har du talat om ett märke som heter Rescued? Sluta, Kalle. Sluta, för han... Jag var på deras fabrik och Truls är en mycket nära vän till mig. Mycket nära vän till mig. Det är faktiskt min paradsponsor här. Sluta. I paradrätten detta avsnitt. Du skäl alla mina favoritpersoner. Ja, men du... Jag älskar Truls, han är en pionjär och han har ett hållbarhetstänk som är framtiden. Det är också världens bästa företagsidé. För det är både lönsamt och bra för miljön och klimatet. Oh, jag tror minsann att vi har med oss Truls på tråden här från Rotterdam. Hallå Truls! Jag hör om en lite svajigt. Hej Kalle, Sofia, Sverige, världen. Här har vi Rotterdams hamn, fruktmäckat i Europa. Det är lite blåsigt men det är soligt och jag är glad för att jag får rädda frukt. Förra gången jag var här så lyckades vi komma hem med ungefär 16 ton ingefära. Vi får se vad den här trippen har att bjuda på. Truls! Hallå där. Varför slängs det så mycket frukt? Ungefär 40% av allt som odlas slängs. Anledningen till att bra frukt slängs är många, men en vanlig anledning är att den ligger i anslutning till dålig frukt. När man gör kvalitetskontrollen hos frukt- och grönsaksgrossisterna här i Rotterdam så kan det vara så att ett par procent på ett parti med frukt är dåligt. Då kan det vara anledning nog till att slänga hela partiet, för det klarar inte hela transporten ut till deras kunder. Periodvis så slänger vi alltså containervis av bananer, lime, grapefrukt, vindruvor, äpplen och päron. Och allt det vill vi försöka ta hand om och göra goda produkter på. Jag är ju jättenyfiken på, det är väldigt lätt att säga så här, ah, jag återanvänder frukt som inte säljs i butiken. Hur ser det ut? Kan du ta oss till hamnen där du är och visa hur frukten ser ut som du godkänner för din juice? Även om den här hamnen är imponerande stor så är det oftast inte här som jag brukar hänga. Utan jag försöker ta mig in till frukt- och grönsaksgrossisterna i Rotterdam. Väl inne på deras lager så gillar jag att lyfta på lock, vända på pallar och fråga, vad ska ni göra med det där? Kan man ta med sig det hem och göra goda grejer? Oftast kan man det. Så ni ska få se lite på hur kvaliteten ser ut på det som faktiskt slängs. Det här är 4 ton sötpotatis. Det är för dyrt att stå och skära bort det som inte är bra och sortera ut det som är fint. Det är alltså billigare att kassera alltihopa. Allt det här ska också kastas. 20 pallar, vindruvor på ett bräde. Snacka om att skära bort för mycket av en sparris. Det här är onödigt waste. Finns det någonting dåligt med den här frukten, förutom att den är ful? Det läskiga, Kalle, det är ju att den inte ens är dålig eller ful frukt. Utan frukten är faktiskt oftast helt perfekt. Det kan vara att det är en dålig frukt som ligger bredvid bra frukt och då slänger man liksom allt. Vilket är helt onödigt. Så det som vi stoppar i flaskorna är ju egentligen helt fantastiskt. Precis samma kvalitet som vi köper i butik för dyra pengar. Och jag tycker inte man ska diskriminera ful frukt och grönsaker. Truls, du gör en hjälteinsats. Tack Truls, tack Rescued. Det är jag som ska tacka. Over and out från Rotterdam. Frukträddningspatrullen fortsätter. Ha det bäst. Hojchen, tojchen. Det betyder hej då på... Nederlands. Verkligen. Hej då. Du är utbildad på Grythyttan. Ja. När jag tänker Grythyttan tänker jag möbler. Ja. I mina föräldrars altan typ. Ja, det är rätt. Och Carl-Jan Granqvist. Han startade Grythyttan och jag vet faktiskt inte när. Men han var ju där när, alltså,
när vi gick där och var med på fester och hade tal när man liksom började och så. Ja. Så det var... Alltså, en artig man kan man säga. Enormt artig. Älskar. Han har ju verkligen, vad ska man säga... Chevaleresk. Ja. Han är ju väldigt stilig. Ja. Han har liksom alltid kravatt. Typ. Älskar. Ja, det är faktiskt väldigt nice. Är det här fel? Alltså, ja, men inte strimmel, det är inte pizzasallad. Nej. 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 Jag är fruktansvärd att laga mat med. Det är lite lady damer, du vill helst göra allt själv. Ja, jo, men den ska vara tärnad. Aha. Ja, okej. Och så får jag alltid dåligt samvete när jag säger att det ska vara på ett visst sätt. Nu känns det som att jag är på grytan och då ska man ändå lära sig från grunden. Ja, jo, men skulle det kunna vara att man börjar så då? Exakt. Och sen så bara, för den är ju redan i såna där... Exakt, typ så. Ja, perfekt. Får man stryk i restaurangbranschen? Jag har hört om nämligen. Alltså man får ju inte stryk. Nej, och jag kom det är så roligt ord bara. Nej, men det är jättefruktansvärt. Ja, att få lavett. Och att jag bara, ah, nej, ja, kanske. Nej, men stryk, alltså jag tror att alltså förr i tiden, alltså det var ju, eller då fick väl alla stryk. Nej, men man var ju jävligt taskig back in the day. Men jag kom liksom in i restaurangvärlden i skiftet. Okay. När det faktiskt blev mycket trevligare. Ah. Där inte liksom... Men du har ändå hört rövarhistorier från folk som bara... Ja, absolut. Det tillhörde vardagen. Ja, gud ja. Ah. Och att folk var så här, spring och hämta engelsk buljong hos på någon annan restaurang typ. Ah. Och det är ju bara vatten. Aha, så alltså, det var ju mycket, det var jättemycket såna grejer. Jag fattar. Men jag har faktiskt aldrig upplevt det. Jag har inte jobbat jättemycket. Det var ju, och det var evigt sedan. Men alla de jag har jobbat med i restaurangbranschen har varit fantastiska. Bra. Så det där är det faktiskt inte. Nej, vad bra. Ja. Har du fått traggla med något där det var så här? Nej, gör om. Nej. Nej, det är fel. Gör om. Nej. För fina en whisky. Jo, det har jag absolut. Det har jag ju. Alltså när man liksom kommer till någon och bara, men nu har jag hackat här. Så bara, nej det är fel. Du får göra om. Okej. Alltså jag nyss liksom. Du kommer lära mig så mycket om teknik här idag tror jag. Men jag tycker inte så mycket om teknik. Nej. På ett sätt. Jag vill att det ska vara mer när man lagar lite mat. Lite så här vild och vacker. Ni fattar vad jag menar. Ja, jag fattar vad du menar. Wow, kolla på den här. Ja. Skriv en kommentar. Vad var din så här favorit söndagsmiddag? Privilegierad fråga, som att man är uppväxt med söndagsmiddag. Jo. Kanske inte alla är. Nej, verkligen inte. Men vi åt mycket kyckling med aioli och typ råris. Aha. Eller potatisklyftor och sen sallad med dijon dressing. Men vad är det här för familj? Vad är det för matkultur? Kyckling med aioli i barndomen? Ja. Det visste inte jag vad det var. Nej, men alltså, mamma... Jag är uppväxt med dillkött. Dillkött och älgstek. Men jag med. Alltså, vi åt väldigt blandat. Men mamma var au pair i en fransk familj i Norge när hon var typ 19. Det här är nu alkohol. Det är jätte, alltså, det är ska toppen. Jag göra mer av den där? Nej, det här räcker utmärkt. Tack köksmästaren. Bra jobbat. Tack. Jag var i butiken och såg sådana här vita jordgubbar. Då tänkte jag, kul att stå och nibbla på med Siri Barje. Alltså nu kommer jag säga, men jag äter ju inte frukt och bär. Så, men jag kommer smaka. Varför inte då? Jag tycker inte så mycket om det. Nej. Men den här var god. Mm. Lite platt. Men, alltså, jordgubbar som plumsar i mjölk och grädde med lite strösocker. Nej. Det tycker jag är så fruktansvärt gott. Mm. Ibland, om det är lyx, kanske några smultron. Grädde. Eller några hallon. Självklart grädde. Mm. Inte vispad utan... Nej, alltså, ja, såklart. Ja, men det, jag kan äta en sked sån. Inga frukter gillar du? Nej, alltså jag tycker om frukt om det är någonting salt i mer. Liksom. Hawaii-pizza typ? Ja, det åt jag igår med curry. Är det sant? Och B, absolut. Och banan och currypizza? Nej, inte banan. Det är kul att lära känna en ny person tycker jag. Ja. Alltså för mig är det intressant att veta att du gillar frukt med salt. Ja. Och jag hoppas att ni också tycker. Men det är ju väldigt kommentar. Nice. Har du en fråga, Kalle, eller? Ja, men ni kan börja... Vi ska göra bara lite RR. Gör RR Men du först. Gillar alltså lingon men inte bär. Mm, men lingon är ju... Lingon är lingon. Det är lingon. Och sen så alla saker som man så här typ gelé och sånt där, det gillar jag. Gott. Ja, för det är ju till alla liksom grytor och sånt där. Och såser, väldigt viktigt. Åh, vad vackert! Det svenska bäret, lingon. Absolut. Skogens röda guld. Folk älskar att säga någontings guld, har jag märkt. Det har blivit urvattnat nu så här. Ja, det kanske har. Alltså, det är ju sant. Så jag älskar att ni var med på spåret. Fan, fett coolt. Det var det faktiskt. Alltså, nu! Är den varm? Ja, nu är den varm. Men hur, får man fråga, hur liksom läskigt var det?
inte så läskigt ändå. Nej, det är så. Det jag försökte lugna med mig i slutändan. Jag låg i kistan och sov så här på natten. Jag sov ju typ så här. Jag bara, det är trots allt ett underhållningsprogram. Ja. Om de ville ringa in experterna, då skulle de inte ha ringt mig. Och ändå sitter jag här. Då får jag väl försöka ha mål i mun ändå. Och sno svar från Kalle. Alltså jag tycker... Han skulle vara snäll mot mig och bara, inte få mig framstå som den. Sno svar. Något mer videoåtgär. Nej, sluta. Jag slutar prata om sig själv. Men jag hör dig. För det, alltså jag menar inte att jag hör att du är. Men jag förstår dig i det. Nej, men, jag bjussar på det. Jag hade inte så hög fallhöjd. Alltså det är inte så att bara... Katastrof att Sofie Dahlén och Kalle Möller kom sist rent poängmässigt. Men i skärmmatchen. Exakt. Då låg vi väl ändå på prispallen. Nej, jag ska bara. Så kan man inte säga om sig själv. Det är klart man kan. Trillar ner till botten. Jag tycker om när andra säger så om sig själv. Men det är svårt att säga så om sig själv. Fy fan vad gott det luktar redan. Ja, det är ju faktiskt... Det är det här som är det godaste. Alltså lök och smör. Lök och smör, finns inget bättre? Nej. Come on, so turn the key and cooler on. This a pause for relief. Formbar vegofärs som steks väldigt, väldigt hårt i rapsolja tills den får fin färg överallt. Sen så är det viktigt också att liksom dela upp de här klumparna lite, för de vill man inte ha i kålpuddingen. Men det viktigaste är att det får fin färg, för där är karamelliseringen, det är där smaken sitter. Hallå, det här är inte gammal tv, vi kallar... Han står bakom kameran och ställer frågor. Säg med egna ord. Nej, inte i paradrätten. Jag älskar Siri. Men det är så här vi jobbar, jag och Kalle. Jag vet, men receptet står här nere. Gamla chips. Gamla julchips, faktiskt. You're doing great, guys. Jag sitter inte och äter chips och bara låter andra jobba. Jo, du. Annars... Men jag blev så trygg av att Siri Barje bara kom som en stormvind och tog över köket. Jag blev så trygg av det och jag kände liksom vänskap i när man öppnar skåp och sånt. Ja, men det... Men inte ens hemma hos mig. Så kände du ändå. Jag älskar när man gör det. Men det... Istället för bara, får jag öppna? Ja, nej, det gör jag. Ja, nej, jag frågar aldrig. Bra. Det är bara jobbigare att fråga. Fråga inte utan gör. Ja. Det är min mammas och... standarduttryck sen när det gäller barn. Är det sant? Istället för så bara, glad kan jag bli det? Nej, vill du ha choklad? Nej, fråga inte, ta! Nej, du vet. Jag vet. Oh, jävlar. Nej, men istället för så här, nu ska jag klä på dig, mamma. Nej, men snälla, säg inte det. Man klär ju bara på. Eller inte fråga, är du kissig? Nej, nej. Du är så här, nu ska vi kissa! Jag har inte en barn, det har ju du. Nej, men och det är faktiskt, vet du vad? Det bästa liksom, rådet man kan få när man har barn. Fråga inte utan gör. Japansk soja för massor med umami och sälta. Och den här, mushroom soy, det är ju i princip enbart för att jag vill att såsen ska bli brun. Ja, för såsen görs i formen. Ja. Den det här är en allt i ett. One pot. One pot fits all. Förutom de tarmsjuka. Fast då måste ni faktiskt äta mer kål ju. Precis. Det har vi lärt oss idag. Matlagningsgrädde. Det gillar han inte, Edvard Blom. Nej, men jag skit... Ja. Nej, det ska ju du skita i. Ja. Du, här är ju din kokbok. Men jag tycker om matlagningsgrädde. Du kan bli lite vulgärt med visp. Ja, men jag tycker att det är gott också. Din mamma jobbar som kostymör. Ja, hon har lärt dig någonting om second hand. Som jag tycker vi kan, det var ett bra råd som vi kan skicka med nu inför 2024. Ja. I det här konsumtionssamhället som bara bygger på polyesterkläder. Vilket jag inte supportar. Nej, men köp inte det bara först och främst. Nej, för det köp inte kläder som smälter när du stryker. Nej. Nej. Och köp, liksom, hitta, man ska ju, som din tröja. Nästan ska filma den lappen. För det är såna här lappar man är ute efter. Det här är ju en sån gammal. Hoppas man inte är massa mjäll här på. Nej, det ser underbart ut. Okej. Men såna. Ni kan också notera, inga noppror, inga gamla blodfläckar. Alltså det här är en fräsch tröja för 200 kronor. Ja, men såklart, man måste ju kolla lite. Men man får ha krav även på second hand. Ja. Men vad var rådet då som din mamma lärde dig? När du kunde knappt gå och tog tag i din krage och sa så här. Så här ska du göra. Nej, men hennes bästa tips för att hitta grejer på second hand är att man måste titta på allt. Det är ju inte som en vanlig butik där du kan se att det är uppdelat i färg och man kan se stor och nej, se det och då samma. Har ändå folk blivit eller butikerna blivit ganska mycket bättre på 100%, det. Men det finns ju aldrig två av samma. Så det man gör är att man bara liksom, man går fram till klädstången och så bara drar man alla inåt så att den blir en sån smal klädstångsgrej. Och sen så bara... Bra. Och sen lära sig sin storlek. Och sin kroppsform och... Eller så ska man veta vad man är ute efter. Jag är det ute efter en liten uttvättad bandtröja.
då är det det man vet att man letar efter. Exakt. Eller en lång trenchcoat. Får jag göra? Kör! Jag tycker bara det är en hjärtefråga när jag ser... Nej, men det hur mycket är det. När folk gör så här, kinhall. Jag bara, nej, men köp det. Inte kläder på kinesiska ultra fast fashion-kedjor. Det är fruktansvärt för miljön. Det är fult. Det är fruktansvärt kvalitet. Det är bara jag som har den här tröjan. Ja. Alltså man vill vara lite nick. Alltså jag förstår inte hur man inte kan köpa, alltså hur man inte kan köpa mer second hand. Just kläder. Och, för det finns så mycket. Men jag har också börjat nosa på Buskovskis, Kalle. Mm. Bukovskis heter det. Jag sa ju det. Buskovskis. Nej. Blå alltså. Ja. Det är antikmässan min... var jag på förra året. Nej, men alltså sluta. Det är det bästa som för finns. För min plånbok var så här. Dorime. Mio ninja karimache dorime. Ratina dojima dojime. Gud, du kan den. Nej, jag kan latin såklart. Kan du sjunga den, Kalle? Nästa gång ni åker på resa så kommer man börja snacka latin med servitören typ. Vilka länder, Kalle, pratar man latin nu för tiden? I Gamla stan typ. Latin talas inte, du har inte talat. Jo, i Växjöta kloster. Okej, okay, man skulle kunna se från olika perspektiv. För det här är faktiskt en TikTok som ni kan titta på TikTok. Det här materialet tar du inte till din TikTok, eller? Jo, tack. Till viss del kan man säga att latin talas av nästan 1 miljard människor runt om i världen fortfarande. Va? Beroende på hur man definierar det. För att alla romanska språk är latin i olika varianter. Vi kallar till exempel nygrekiska för grekiska i folkmun. Medan man akademiskt kallar nygrekiska för nygrekiska. För det är helt olika språk. Precis som portugisiska eller franska är ett helt annat språk idag i folkmun än latin. Renodlat latin, det är ett forskningsspråk. Ett skriftspråk som man lär sig för att studera historia och antiken. För att det finns en otroligt källmaterial. Eftersom det var lingua... Det var ett skriftspråk ända fram till boktryckarkonsten på 1400-talet. Och efter det så var det ett lingua franca ända fram till sent 1800-tal. Alltså i princip fram till industriella revolutionen. Då franskan först, sen tyskan och sen efter andra världskriget. Engelska blev världens lingua franca. Och snart ser vi väl kinesiskan i TikTok. Men latin var det ända fram till 1700-talets... Ja, men mitten på 1800-talet. Alltså reportat och sen kom det i Sverige typ. Något sånt där. Har du hällt sirap här på? Ja. Okej, okay, spännande. Caramellisare, alltså caramellare på latin. Caramellimare, caramellisare. Det är ofta dubbelt. Verkligen. Herbamare liksom. Herbamare. Det är örtsalt på latin. Och tricomare. Ja, det betyder tropiskt örtsalt. Också på latin. Så där, då ska vi chauffa in den här i ugnen. Häng med här. Come on, so, turn the key and cooler on. It's a pause for relief. Free pass, you don't even have to ask to be the cat in the sun someday. I will see the whole deal through today. I've got better things to do. Okay. Siri Bergs paradrätt, kålpudding. Ifrån boken Kål hela året. Kål hela året. Kål hela året. Kalle, vad gör du? Alltså kolla, oj. Sådär. Det här är gamla Sverige. Det här är gamla Sverige. Det här är Siri Berget. Men det här gjorde alltid min pappa. För det var lite lättöl. Så det var liksom alltså han kylde glasen till lättölen. Åh. Alltså Siri, jag är hungrig, jag är lycklig. Jag tycker att det här har varit en så smidig och liksom behaglig matlagningssituation. Det är inte alltid det är så här i paradrätten, utan det är slamras och det ska... Men nu kan vi inte hänga ut Linnea Henriksson en gång till i den här serien. Jag älskar Linnea Henriksson faktiskt. Ja, men otrolig låtskatt. Men, du har börjat nu, nu måste jag smaka. Oj, vad snabb det var. Går att äta? Fan vad gott det var. Förlåt. Nej, jättebra, jättebra. Oj, jävlar. Men det behövs lite salt. Mm. Nej, men det här är så gott. Mm. Men vet du, det är ju bra. För det finns det här motståndet som finns i vägg och färs. Är inte jättefördelaktigt alltid. Men här är det jättebra. För det finns ju crunch i kålen. Vad säger du? Det kommer alltid en analys. Jag orkar inte mer. Ny säsonger. Jag trodde du liksom var så ung. Du är ung. Jag trodde verkligen du var så här.
yngre än mig och bara hade inga barn. Jag byggde upp en bild av dig som inte stämde sen jag började göra lite research där. Att du har två barn och gift och två år äldre än mig. Och det är kul. Och du berättade i en podd att du har haft sån enorm barnlängtan hela livet. Det har jag. Nej, men jag träffade ju min kille, min man, när jag var 16. Och jag visste ju liksom att jag ville ha barn med honom. Jag hade kunnat tänka mig att skaffa barn då. Alltså unga mammor? Ja, alltså jag skulle gärna varit en ung mamma. Jag fick ett missfall när jag var 25. Så då var jag liksom 100% redo. Men då blev det ju inget för att det blev ett missfall. Men liksom, jag hade kunnat skaffa barn ännu tidigare. Ja. Så jag var väldigt så... Du var målinriktad på det liksom. Sen var det min man ville inte så tidigt. Vilket jag tror var bra. Alltså nu har ju jag... Nu är det blev som det alltid blir, så blir det bra. Alltid. Ja. Det är liksom, hur ska man kunna göra annars? Men ni hade liksom verkligen två separata linjer i hur ni såg på att skaffa barn. Ja, men jag tror att han mer... Lite mer traditionell kanske, att det ska vara mer ordnat. Någon form av karriär och sånt där. Mm. Och det är kanske inte riktigt jag tänkte. Nej. Vadå barn är ju, det är bara... De är med. Liksom. Ja, för du pratade i den här podden, som jag tänker både jag och Kalle relaterar till, så här, man älskar barn, det är kul att prata med barn, leka med barn, man vill förstå sig på barn. Mm. Men för mig kanske inte det just nu har varit synonymt med att bara, om jag måste ha egna barn då. Ja, men det förstår jag. Och det är det som, det är en rolig diskussion och läskig och så här spännande, i och med att det finns en förväntan på. Jag vet. När ska du ska få barn? Men det är det där också, men det tycker jag också är så dumt. Ska du? Ja, precis. Jag vet, det är jättedumt och jag är själv fast i traditionella tankar om... Men jag försöker också luckra upp det, för jag vill inte ha den förväntan på mig eller andra. Nej, jag vet. Och det är jättesvårt. Det är orden viktiga, som Kalle brukar säga. Hur man pratar om saker och... Gud ja. Och vad man väljer för ord och... Men sen tycker jag, när man själv fick barn och när man också så här blev äldre, så hur plump man har varit tidigare. Alltså att när man frågar också så här, folk som inte vill ha barn, folk som inte kan få barn, och man är så här, kanske direkt gått igenom trauman, så man exakt. Bara, har du barn? Ja. Bara den frågan kan vara så här, ja, men såklart. Att en kvinna sa till mig bara, två missfall, eller det blev inte så. Nej, men precis. Och då sen lärde jag mig, jag bara, gud, jag kan nog, man får känna sig fram lite försiktigare ibland. Absolut. Det är ju en svår grej. Och sen tycker jag också att så här, det har jag också lärt mig att så här, nej men vadå, alla vill inte ha barn. Det trodde jag typ när jag var barn, såklart. Eller såklart, men det är för att jag var uppväxt så. Sen tycker jag inte att barnen ska vara med på allt. Alltså jag är inte liksom sjuk i huvudet. Nej. Jag vet inte hur jag ska förklara. När man blir mamma så blir man ju väldigt avskärmad. Mm. För så är vårt samhälle. Man får inte så mycket, alltså så här, man är väldigt själv. Det är ju så det är. Alltså... Det är inte, it takes a village to raise a child. Nej. Inte i Sverige. Nej, men det är ju inte så. Nej. Skål. Alltså, och det är väldigt tråkigt. Och jag tror att... Och ensamt. Jätteensamt. Och så här, saker ingen säger, som folk nu har börjat säga. Mm. Ingen berättar att, nu har man hört det några gånger, att det som händer efter barnet är fött rent för kvinnans kropp, eller den som födde barns kropp, att det kan också vara ett jättestort trauma. Ja, men såklart. Alltså det är ju hur mycket, och så förlossningsdepp, alltså allt sånt där. Och det är... Mycket skam och skuld. Och... Jättemycket. Och också pekpinnar. Alltså, jag har aldrig känt så mycket skam som i kroppen när man liksom inför att föda barn, eller alltså så här, att man inte duger, att vara en mamma, att mata ett barn. Alltså det är så mycket känslor, så att sen är inte jag en tänkare, så det kanske var första gången jag liksom faktiskt funderade över någonting. Men det är brutalt. Att du säger att det är brutalt, och jag förstår att inget kan mäta sig med den kärleken, och när man väl har barnet så kommer ingen förälder, alltså 99,99%, alla kommer ju säga att det var värt det. Ja, men såklart. Men det är bara bra att prata om det. För att, ja, varför Gud. Ska alla ha barn? Det var en fråga man kan ställa sig. Typ. Alltså jag minns det var en tjej, typ när vi gick i så här sexan, så var det en tjej i min parallellklass som verkligen sa så här, jag vill inte ha barn. Och alla var så här, what the fuck? Alltså det var så här, vem är? Nej, men typ. Men hon var skitball. Hon var typ punk. Alltså hon var bara så, och jag minns henne så starkt. Och det var liksom där jag bara, ja, okej. Okay. Ja, men vad bra. Ja, vad tänker du? Min fördom är att människor som säger att de vill ha barn tidigt, de lever också sina liv genom sina barn. Det känns som att du, det är en del av ditt liv, men du har väldigt mycket annat också. Och det är också, jag menar, på samma sätt som att jag är väldigt fäst vid barn och gärna uppfostrar barn, men jag har liksom noll intresse av att ha några egna barn eller vara vårdnadshavare.
Så kan man, men det finns ju många varianter. Ibland känns det återigen som att det är binärt. Ja. Antingen så, jag gillar barn, jag tycker inte om barn. Mm. Jag bara, men det finns väl tusen varianter barn, däremellan. Jag älskar barn, men när jag tänker på så här, hur det skulle vara att ha barn och det commitmentet. Jag bara, men är det för alla? Nej, jag tror inte det. Och då är det viktigt att prata om det, för att det sitter så jävla djupt rotat. Mm, jag vet. Och snart kommer väl den här biologiska klockan och knackar på dörren för mig säkert. Och bara, nu är det dags, nu jävlar. Mm. Jag vet inte. Jag pratar ju väldigt sällan om det här. Eftersom jag bara jobbar med mat och pratar om det. Ja. Så det är jätte... Men jag kan också tänka mig att många kanske också blir avskräckta av att man kanske blir en sån person som bara pratar om sitt barn. Och så upplevs ju inte du. Därför är det kul att höra att du var en som gärna ville ha barn. Ja, och att du, alltså, och så här, det är fint. Vi kanske är så självupptagna att vi säger, vi kanske skulle behöva ibland att få ha det perspektivet. För att man blir annars kanske så självupptagen. Man ska inte tappa sig själv. Men det är också jätteskönt att ta hand om någon annan som blir så här, lite viktigare än mig själv ibland. Det tror jag väldigt mycket på. Det, och det tycker jag är väldigt skönt med barn. Att man, det är verkligen så här, det är en så här... en slap. Att man bara, oj, jaha, nej just det, det handlar inte om mig. Och samtidigt kan man lyfta blicken och inse att på nivån vi pratar om, huruvida man vill och inte vill, det är otroligt privilegierat. Enormt. Och modernt. Ja. Och fullständigt icke-relevant utifrån ett evolutionärt perspektiv. Ja. Självklart har människan i alla tider kunnat välja sin graviditet. Eller kvinnor har ju kunnat välja det. Va? Det har de väldigt inte. Jo, kanske inte politiskt, men troligtvis har de ju gjort det. Menar du som att de kan bli? Alltså för att människan har ju alltid vetat mer eller mindre hur barn blir till. Det finns ju vissa flaskhalsar i historien där vissa idéer har handlat om storkar och gudfader och massa saker. Men i det stora hela så är det väl det forskningen säger idag, att människan historiskt, eller arkeologiskt, alltså i förhistorisk tid har haft 2-3 barn. Mm. Det är det som är rimligt när man är vagabond och jägare och samlare, eller samlare och jägare som det heter. Okay. Har de bytt plats eller? Ja, för det där är ju inte så, det är bara för att det har varit så patriarkalt när de där uttrycken kommenterades på. Alltså människan har ju inte i första hand jagat. Hon, nej, det är hon samlat. Har ju samlat. Ja. Och vill man titta på evolutionen ska man titta på kvinnan. Mm. Men ändå så ser den där jävla symbolen på internet, om man googlar, bildgooglar evolution, då är det alltså någon jävla gubbe. Alltså apen till ett skäggig 70-talsman. Liksom. Ja. Eller så här, någon som går på Manhattan, någon jävla portfölj. Man bara, det är inte där evolutionen, det är här hos mammor. Och vill du veta någonting om människans evolutionära historia och utveckling, titta på kvinnor. Alltså inte bara mammor, men på kvinnor framförallt. Men vad är det faktiskt som är avgörande? Jo, men det är livet och tillblivelsen av livet. Och så är det bara, du sitter här nu. Gud fader, det som är i himlen, helgat var det. Nu har jag en present till dig. Nej, men den är så... Oh, receptet, får vi sno receptet från din bok? Ja, såklart. Skriv i beskrivningen. Kåt på kol hela året. Ja, verkligen. Toppen söndagsmiddag. Det här släpps ut ändå på en söndag. Och vi leker lite gammalt. Jag visar. Älskar det. Mitt tablå släpper på söndag klockan 10. Det är så bra. Det är så mysigt. Du är ju så vacker i din icke-tillgjordhet. Det måste jag säga, jag uppskattar väldigt mycket. Och det försöker jag på något sätt fånga i att bara arbeta med jordens färger. Och... Är det kaffet igen? Nej. Nej, men det är liksom lite gult och lite mörkt och lite brunt och sådär. Det här är svårt. Och det gillar jag. Varsågod. Men gud! Den är ju helt otrolig. Men gud. Tack. Ja, men du jag har lite alltså, för stora tänder kan jag säga nu. Vadå, jag har ju stora tänder. Ja, men på det, jag vet inte. Jag får se, vänd. Jag får se. Ja, jag har ju aldrig blivit avbildad så här. Tack Siri, för att du ville komma. Och tack för kolpudding. Alltså, och tack för dina kloka ord, att du liksom bara kom hit. Och... Det här var underbart. Det är underbart. Alltså det var helt underbart. Med Black Sabbath och allt. Nej, men det är så underbart. Ni får gärna trycka på prenumerera-knappen, för vi har inte så många prenumeranter som vi skulle vilja ha. Och sen så följer man också Siri på alla kanaler. Blogg, TikTok, Insta. Ja, på en ny resa, din matresa. Vi syns nästa vecka. Hej då. Hej då. Rapina, dolce ma, dolce me. Gud, du kan den.